Michelle. Go. Håll bort nu, Louise, håll bort det. Tuffare in, Johanna! Louise, gå dit och hindra henne. Kom igen, lägg ner den. Ta fram den. Bra, ta fram. Bra. Michelle, snacka! Johanna? Johanna, jättebra. Försök kolla innan du tar emot bollen. Då ser du att du har Michelle där inne. Vi får huvudet. Michelle på dig. Har vi ändla? Den har vi. Ta den där. Kom på väggen, kom på väggen. Michelle, ändla. Snabbt, gå in i banan, Michelle. Gå in i banan. Bra, vänd dig kort. Bra. Kom bredare, Louise. Upp, upp, upp. Här är Louise. Bra, ta fram. Här ska det vara, Victor. Spelbar tidigt nu, Johanna. Johanna, gå emellan. Gå emellan. Mycket bra, tjej. Hela vägen. Yeah. Bra, Johanna. Bra försök. Bra, det är din Michelle. Vem lär gå fram? Gå fram. Han passar honom. Då har vi in i banan. Bra, fart, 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 du är ensam! Här är synd. Bra försök, Michelle. Bra, boys! Försök hitta någon på marken, Johanna, så kommer in på ytan. Louise, kom in på ytan där nu. Inte redan nu. Det är för tidigt. Bra. Här är synd. Bra, försök. Bra, ta det lugnt. Tyvärr, du blir det vänsterback, Louise. Tänk jag till det. Bra, här finns. Kom med till vänlet. Kom in på väg. Bra, Johanna finns. Bra. Ta det lugnt, Johanna. Inte kvar för långt upp. Hur långt upp, Nico? Nelly finns, ta fram! Fart! Hittar vi bort nu? Jag snackar inte där borta. Oliver, byt Oliver! Pass eller skott? Mira, pass eller skott? Egen vidrig inspark. Är du med då? Håll igång här nu, går in. Tänk på deras vanor. Bra, det är din Michelle. Kliv upp, Vendla, kliv upp. In i mitt med honom. Bra, bra, bra. Gå dit, Tuva. Bra, det är bara att ta fram den. Michelle finns. Bra, ta dig fram den. Fart, fart, fart.
igenom där. Ja, nu går du fram där. Kommer du där, man tar en runda i fas. Du vad snackar, du vill ha den på ytan nu. Bra. Spring Nico, va? Det är din Lois. Kolla Nico. Bra, det är din Lois. Kom jag upp. Kom Michel. Kolla! Ska jag där uppe? Bra, bra. Slå in en liten port. Ja. Det är din jobb, det är din. Bra, det är din vänliga, gå. Hela vägen, bra. Kom igen. Det är din tuva, bara följ igen. Bra. Allt är längre upp. Så kommer du upp. Med marginal. Du behöver inte försöka göra tunnel på. Eller hur? Gå runt med marginal. Okej? Gå dit. Gå dit. Bra. Hårt Nelly. Bra. Fortsätt. Gå Vendela. Fortsätt. Nu har ni alltså. Bra. Fart hela vägen nu ensam. Skjuter vi. Bra, vänd på Nelly. Bra, ta fram den Nelly, fart på bortre Vendela. Bra Lollo. Hitta bortre. Bestämt. Bra, gå din in Nelly, skjuter vi. Jag samlar upp till banja. Ja, det borde vara där. Ja. Jag har bollen. Spelboll, Janne! Snacka nu, tjej! Bra! Vänd och skjut! Målvakt! Bra, den har vi! Tyvärr, det är din! Bra, målvakt! Uträttad, är din! Händerna! Bra! Här, testa! Lägg ner, ta en lugn. Lägg ner. Bra, ta fram den. Gå fram. Ja, det är bra, Iska. Ta fram den. Här finns det på kanten. Kom på väg. Lägg vacken. Bra försök, tjej. Upp! Du har ett läge att bryta, då måste du göra det. Okej? Markera nu, krabba! Bra Jessica. Jättebra spel. Och lägger den där på varsin. Lollo är grön. Där ja. Här är bra. Ja, Vendela. Bra, ta det lugnt. Hitta någon. Bra. Vad är hon då? Ja. Stanna här. Kom på vägen Vendela, du måste visa dig. Ta det lugnt. Kör.
Nelly, kom! Jo, det måste jag ha fått det väl, Marka. Akta bollen, vända. Den är taggord och springer. In här! Johanna, du är ytter! Du är ytter! In i mitten, in i mitten. Nej, ja, det är synd. Bra, bra, bra. Ta det lugnt nu. Visa dig, Johanna, Jessica. Bra. Följ med upp, tyvärr. Sju! Bra, det är din Greta. Ta det lugnt. Händerna kastar över här. Bra, snabbt. Bra. Bra, ta fram den, ta fram den. Bra!
missa vänderna, så är det. Det var meningen. Nej. Det är bra. Okej. Som... Men nu skit i den tuban. Bra tuba! Ta fram den. Och brett Nelly, brett Nelly. Nelly, kom på väg. Kom på väg, Louise. Bra. Underbart, tjej. Går ni fickan, det finns. Vändela, spelbar. Ja, det är vackert. Bra släpp. Och så oj, dubbelklacken kommer. Kom på ytan, Louise. Kom på ytan. Skjut! Skjut! Ja. Louise, kom! Tack, Louise. Ja, kom i skottet. Bra, Louise. Ta din Nelly, ta din kille. Ta fram den, Johanna. Bra, ta fram den. Bra. Spelbar igen, Johanna. Kom igen nu, Nelly. Vi måste snacka med någon där. Ta din sida, Tuva. Bra, ta den. Nelly, fin. Bra. Bra på andra sidan, Jessica, andra sidan. Bra, ta fram den. Kom upp, Tuva! Johanna, kom här upp i banan också när vän faller. Ta den andra killen, Johanna! Bra. Bra, akta här. Ta den. Ta den, ta den, ta den. Ta den. Andra sidan då! Gå, Nelly! Bra! Bra, Tom! Är det Nelly? Nej, nej, nej!